Hela poängen med internet är ju att vi ska kunna utbyta filer och annan typ av information med varandra. Det här kan vi göra på massvis med olika sätt naturligtvis. Vi har kunnat använda många olika sätt för att utbyta information genom åren. Och jag tänkte vi skulle ta och titta på en av de absoluta trotjänare på marknaden, FTP. FTP är en förkortning, står för File Transfer Protocol, alltså protokollet för att överföra filer. Och FTP-protokollet är det protokoll som man klassiskt har helt enkelt använt för att överföra filer. I dagsläget finns det ju väldigt många olika sätt vi kan använda oss av för att överföra filer mellan ens klient och en server. Nu för tiden så kan vi naturligtvis överföra filer direkt mellan klienter med hjälp av peer-to-peer-teknik och så vidare. Vi kommer att kika lite vidare på hur FTP fungerar och vad som behövs för att kunna använda sig av FTP. Kan för övrigt nämnas det att FTP är ett helt öppet protokoll. Allting går i klartext om du skickar användarnamn och lösenord exempelvis till en FTP-server, så sker det här i klartext. Allting är i klartext. FTP är ett klartextprotokoll. Av den anledningen bör man ju kanske inte använda FTP för känsliga platser. Platser där du kräver någon form av inloggning för att komma åt och så vidare. Trots det så är filöverföringar en stor del av internet idag också, och det är långt ifrån alla tillfällen där vi behöver just en säker och autentiserad överföring av fil. Låt oss säga att du vill ladda ner dina nyaste drivrutiner för en skrivare, eller du vill ladda ner någon programvara. Att göra det där med hjälp av FTP låter ju som en bra idé. Vi behöver ett protokoll som är bra på att överföra filer. Kanske inte nödvändigtvis måste vara säkert ur besökarens synvinkel i alla fall. Vill vi göra det säkert så finns det ju säkra alternativ. SFTP är en vidareutbyggning av Secure Shell, och SFTP ger mig en krypterad överföring av informationen, och den ger dessutom en krypterad överföring av användarnamn och lösenord, så SFTP är det säkrare valet. FTP dock är snabbt som bara den. Hur funkar då FTP-servrar? Vi har en FTP-klient och vi har en FTP-server. FTP-servern kan anslutas till ifrån de här klienterna. I FTP-fallet så kan servern stödja till exempel aktiva eller passiva anslutningar. En aktiv FTP-anslutning, den funkar på det sättet att klienten öppnar en port och helt enkelt lyssnar efter någon trafik på den här porten. När någon vill kommunicera på porten så ansluts den helt enkelt. En passiv FTP-anslutning fungerar snarare på det sättet att servern öppnar porten. I det förra fallet så var det klienten som öppnade porten och servern anslöt till den här porten. I den passiva så är det servern som öppnar porten. Vi kan säga som så att i en aktiv FTP-anslutning, för det kan vara bra att veta att det finns två sorters FTP-servrar. I den aktiva FTP-servern så är det klienten som säger att filöverföringen ska ske på en viss port. I den passiva så är det servern som säger till klienten vilken port som ska användas. I många FTP-program så finns det ett autoläge som helt enkelt låter servern bestämma om det är en aktiv eller en passiv anslutning. Anledningen är att det är helt sonika servern som bestämmer huruvida den är i aktivt läge eller i passivt läge. Det kan vara bra att veta om det här i alla fall. Om vi använder oss av aktiva FTP-servrar så är det då normalt sett port nummer 20
som används för själva dataöverföringen och port nummer 21 som används för connection-överföringen så att säga. Det är på port nummer 21 som vi behöver öppna i brandväggen för att låta folk göra anslutningar till oss. Vi behöver dessutom öppna port nummer 20 för när anslutningen väl är upprättad kommer port nummer 20 att användas för själva överföringen. Vi ser i bilden här till exempel att den övre pilen representerar då port nummer 21 där FTP-kommandon skickas. Logga in mig. Nej, du är felaktig användare. Testa det här användarnamnet. Ja, nu stämde det. På port nummer 21 som då innehåller trafiken som är FTP-kommandon så att säga. När jag ber FTP-servern om en fil öppnas en ny port. Antingen kan det vara en port nummer 20 eller en annan portnummer, ett portnummer över 1024 normalt sett. Själva dataöverföringen kommer att ske på den här nya porten som har öppnats som vi ser i den undre pilen. Oftast är det portnummer 20 som vi använder för det där. Om vi har en aktiv FTP-server är det portar nummer 20 som används för datautbytet så att säga. Om det är en aktiv så blir det troligen en portnummer över 1024. Det finns massvis med olika FTP-servrar att tillgå för Linux och för Debian. Det finns väldigt många. Jag har valt att lista ut tre stycken här. ProFTPD, PureFTPD och VSFTPD. Det här är de tre stycken som jag tänkte vi kan prata lite mer om. Vi börjar med ProFTPD. ProFTPD är en väldigt, väldigt vanlig FTP-server att använda på internet av idag. Det har varit lite grann av, jag ska inte säga standardalternativet, men ett av de absolut vanligaste alternativen att använda sig av på en Linux-maskin. Den är mycket bra på att kunna konfigureras. Du kan använda väldigt många konfigurationsmöjligheter för att få studs på ProFTPD. Jag tänkte att vi nu ska ta och kika lite grann på hur vi gör för att installera ProFTPD på våran maskin. Så när vi är klara med det här så kommer våran server att innehålla en FTP-demon också. Så det tar vi att titta på hur det funkar.